そばかすなんて気にしないわ。 Kom nu Klee, nu går vi. Jag undrar hur ligan. Det är bäst att vi skyndar oss. Klee, vi måste springa nu. Nu springer vi! Tjoho! Det finns katter som är små. Det finns katter i alla färger. Svarta, vita, grävelina, gula och så grå. Ingen kan ha allting, men alltid har man något. Allt det kan man vifta, för det lilla man har fått. Ingen kan ha allting, men alltid har man något. Allt det kan man vifta, för det lilla man har fått. Gunilla Norling heter jag, är numera pensionerad, 70 år, och har arbetat med teater hela livet faktiskt. I varje fall sedan jag började på scenskolan, som jag gjorde 1963 och gick ut 66, och sedan dess har jag arbetat med teater, utom ett litet kort uppehåll där jag var hemmafru på 70-talet, vilket var lite ovanligt på den tiden. Men så är det. Och ja. Dubbat film har jag ju också gjort, förutom teater. Väldigt mycket radioteater och barnprogram på tv. Och även sådana som såna här, som har sålts också, barnfilmer. Och det har varit väldigt roligt så länge jag höll på. Men på slutet så tyckte jag att det var liksom, då ville jag flera gånger säga nej till olika filmer, för jag tyckte att de var så läskiga, våldsamma och sådär. Och så, ja, så står man i kläm liksom, ska jag säga nej, mista pengarna och vara ädelmodig och tänka att nej, jag ska inte bidra med min röst till det här. Men då är det någon annan som gör det, så att det var... Ja. Kan du berätta lite kort om din uppväxt och hur du kom in i hela skådespeleriet? Ja, hur kom det sig? Ja, jag började lite med... Vi hade en vaktmästare i skolan som var väldigt intresserad av teater när jag gick i realskolan, som bildade en liten teatergrupp. Och det var väl så det började där. Och... Det var här i Stockholm eller? Ja, det var i Stockholm. Jag är uppvuxen i Stockholm. I Nacka. Älta. Mm. Och ja, så började det. Och sen så egentligen så hade jag ju inte tänkt mig att bli skådespelare kanske. Utan jag... tänkte bli arbetsterapeut, men då hade jag bara realexamen när man skulle söka till den skolan, och det var det som fordrades, och jag hade ganska bra betyg, men då tog de bara in de som hade studenten, för det var så många med studenten som sökte. Så då blev jag arg. Tänkte jag, så att det passat så bra som arbetsterapeut, liksom kontakt med människor och hantverk och så här. Jag gillar att sticka och sy. Och, Så då blev det plötsligt att jag... Ja, det var någon som frågade om jag hade lust att komma till Finland och spela teater. På Finska landsteatern, som var en turnéteater. Den startade under kriget som frontteatern. Och det var fortfarande de två människorna som höll i den, som hade startat den, alltså Bjarne Kommont och hans fru Margareta Fock.
Så de turnerade jag med. Det var mitt första teaterjobb. 60, ja, någonting. Och sen tyckte jag att det var himla kul. Så då så sökte jag till Koblangs teaterskola. Och så kom jag in där. Och så gick jag där ett år. Då fanns det inga prov på Dramaten det året. Så då åkte jag. Då åkte man och prövade i Göteborg. Först var det prov. Och sen i Malmö. Och i Göteborg sprack jag i första provet. Bort, ut bara. Och så liksom lite sänkt då åkte jag till Malmö. Och där kom jag in. Så att, ja, då kan man fråga sig. Var det juryn som var på bra humör i Malmö och på dåligt humör i Göteborg? Eller hade jag blivit en annan människa på den här lilla biten mellan Göteborg och Malmö? Ja, så kom jag in där 63 och gick där då till 66. Nu har jag pratat jättemycket, länge. Jag har nästan tappat bort frågan hur jag kom in på teater. Ja, men sen fortsatte det liksom med... direkt efter scenskolan så hamnade jag på Riksteatern och sen Norrbottensteatern var jag med och startade och det var jätteroligt. Vad var det med teater som lockade just så? Perfekt. Ja. Jag vet inte riktigt. Nej, det kändes naturligt på något sätt. Jag vet inte. Det... För det är, om man säger, inget vanligt yrke, om man ska säga så. Nej, det kan hända. Alltså, men jag har ju bara sett det som någonting himla roligt hela tiden. Mer som att när jag hade jobb, då var det som semester. För det var så himla roligt hela tiden. Vad var man säger när jag kom in på tv och film? Det var precis första året efter scenskolan så skulle tv göra någon serie med några program. Och då, alltså, ja, hur var det nu? Det var någon som hade fått en roll och sen så... jag kommer inte ihåg hur det var, men i alla fall så det första året efter scenskolan då spelade jag in film. Då spelade jag faktiskt huvudrollen mot Tore Skogman i en film som gick en vecka i Stockholm. Sen la de ner. Det var ingen som ville se Tore Skogman spela teater. Han var maskerad, hade glasögon och peruk. Och alla som gick och tittade på den här filmen liksom kände då inte igen sin Tore. Så att, ja, så blev det. Det var en sån strålande dag, va? Det var en sån strålande dag, ja. Från 67. Var det 67? Var det så sent? 67 var det. Du gjorde även några filmer före Handen på hjärtat 1962. Just det. Det var den första tv-inspelningen som gjorde. Den första grejen som var skriven direkt för tv. Okej. Britt Ekland och jag spelade två servitriser, kommer jag ihåg. Ja, Margareta Krok och... Anita Björk, Gunnar Björnstrand. Ja, Gunnar, han var så snäll. Malvina lilla, hur ser jag ut i håret? Det är så bra, mamma. Nå, nacken då. Det är så tycker du att jag är bra i nacken? Ja, det är bra. Säger du det? Nå, hur ser du själv ut då? Får jag se på dig, kära barn? Duger jag? Du är så söt, så. Var är min kikare? Här är du, mamma. Rakt framför ögonen, ja. Och här har jag min väska, mina handskar, min fjäder och momento. Ja. Nu ska du komma ihåg att alla kommer att titta på oss. Ja,
Nu börjar jag bli klar. Är du klar? Ja, Ada. Ja, och när herrarna hälsar så nickar du artigt tillbaka. Men inte för mycket. Man ska hålla dem på avstånd. Kom ihåg det. Ja, mamma. Åh, det ska bli roligt att få se herr Ekströms debut. Han är ju så underbar, den unge mannen. Ja, synd bara att han ska vara komediant. Ja, i vanliga fall ska man ju inte umgås med sådana män. Jag står ju i så stor tacksamhetsskuld till honom. Nej, nu får vi inte komma för sent. Folk ska hinna titta på oss och tala om oss innan det börjar. Kom, lilla Malvin. Hon var så god. Det var Vera Schmittelöv, ja. Så roppisk och glömt. Det är inte du som spelar på riktigt, eller? Nej. Nej. Ingen av oss. Vi spelar, hörs inte det? Prova ni bara. Det låter så vackert. Hon har mycket att säga till om den damen. Svårt som vi inte klarar riktigt. Någonstans i allt detta kom dubbningsjobbet in i bilden. Jo, alltså det... Jag kommer inte riktigt ihåg vad det första jag gjorde på tv. Det var alltså ett barnprogram på tv som jag dubbade mest. Och det var väl att jag lyckades så bra med det och då blev jag efterfrågad eftersom det gick lätt och smidigt och tid är pengar, studiotid kostar och det funkade bra med mig. Liksom jag hade fallenhet för det på något sätt. Var detta 60-talet eller? Nej, det var nog snarare 76. Ja, just det. Det var ju när jag kom tillbaka till Stockholm efter de 3 åren i Luleå. Vet du om det var någonting du själv sökte dig till? Blev du tillfrågad? Nej, jag blev tillfrågad. Ja. Faktum är att jag aldrig sökt ett enda jobb. Förutom efter det här uppehållet som hemmafru. För då var jag ju helt borta ur bilden. Nästan 10 år var jag borta. Alltså som hemmafru. Jag gjorde en del tv-jobb under tiden och så. Men... man har frågat efter mig. Du sa att du aldrig hade sökt en roll utan bara blivit erbjuden. I stort sett. Ja. Det får man väl se som en ganska bra beröm. Ja, nej men det är väl så. Alltså det fungerar ju så just med dubbning kommer jag ihåg att är man bra på det, då vill de ju anlita en om och om igen. Eftersom de som regisserar dubbningen vet att då går det smidigt och bra. Liksom. För jag vet att jag frågade Per Arne Elin, som jag dubbade mycket med. Liksom varför han inte tog in nya människor att dubba och få lite nya röster. Och då lyssnade han på mig och då kom jag ihåg, då tog han Astrid Acefa. Som då var med i samma, någon produktion som vi gjorde tillsammans. Och hon var jätterädd för hon hade aldrig dubbat. Men då var det så fint att jag kunde liksom
vara där som stöd och prata med henne och så. Och så vi minns varandra. Vi sågs inte för flera många år senare. Liksom, och kom ihåg varandra så där som, ja! Ja, du gjorde en film 1971 som du dubbade, Exponerad. Ja. Var det den första filmen som du dubbade till? Ja, det var den första spelfilmen och där jag dubbade liksom människor och inte tecknade figurer. Hur var det att dubba en, om man säger, en riktig människa istället för en tecknad figur? Var det svårare eller lättare? Eller? Ja, alltså det är ju mer när man ska dubba en människa levande på duken, då måste man ju mer vara, liksom följa den och inte göra själv, liksom som man kanske skulle ha velat. Man måste ju följa munrörelser och så, man får ju vara mer följsam, eller vad jag ska säga, lik den. Ja, det är annorlunda med tecknad, då kan man vara lite som man vill. Även om man har hela tiden, har man ju originalrösten i öronen, så att man färgas ju väldigt. Alltså när det är tecknad film och så här, så är det ju ofta att den kommer utomlands ifrån och så har man liksom engelska eller tyska eller vad det nu är i öronen, så man hör den rösten hela tiden. Är det, om man säger på de japanska till exempel tecknade scenerna, hur man japanska då, eller är det en engelsk dubb i sin tur som man får lyssna på? Det kommer jag inte ihåg. Jag kommer inte ihåg det. Så den här Candy, det var ju den första datatecknade filmen som kom. Och det var ju lite speciellt. Nej, jag vet inte 17 om det var engelska eller japanska. Nej, det minns jag inte. Hur svårt är det, om man säger, att synka rösten mot en karaktär? Det skrivs de in på hur de rör med munnen, och särskilt då när det är engelska eller japanskt originaltal. Det passar inte riktigt in, om man ska säga, på svenska, så det får man ju vara ganska kreativ, kan jag tänka mig. Ja, nej, men det beror ju väldigt mycket på översättaren. Man får ju sina repliker utskrivna också. Det är ju en som har suttit och kollat och översatt och försökt att göra det till svenska med samma, liksom med mun, så att det ska stämma med munrörelserna. Men på något sätt gäller det också att ha den andningen som karaktären har, för att det är ju inte bara orden, utan det är ju liksom suck och sådär som, så att, ja, det är en slags rytm kanske. Hur fritt spelrum har man att improvisera när man talar in en replik och så, om man tycker att det stämmer till riktigt med? Ja, alltså det avgör ju faktiskt den som är ansvarig för dubbningen, alltså dubbregissören eller vad det nu heter. Men ibland kan man, har jag i alla fall ändrat så här, liksom ber att få ändra till och med översättningen och så, när jag känner att det inte passar riktigt liksom, eller ja, man känner att man skulle vilja säga si eller så istället då. Men i stort sett så följer man alltid karaktären liksom som den är. Ibland har jag känslan av också, alltså nu för tiden tycker jag alla såna här dubbningar och sånt är så ofta så tillgjorda på något sätt, så att det blir att jag inte hör vad de säger. Man får inte spetsa till karaktärerna så att de så, liksom, måste ju höra vad de säger. Berättelsen måste ju fram. Absolut.
Om man säger hur mycket har man sin skådespelare möjlighet att ändra hur karaktären låter? Är det också någonting man får klart instruerat eller är det någonting man får leka fram själv så att säga? Ja, nej, alltså det är ju när man ser filmen. Man ser, man har ju den framför sig hela tiden och ser. Så att det är ren känsla. Yeah. Ja. Så, ja. Men om man säger du gör någon slags provtagning, du pratar rösten och den som producerar säger ja, det var bra eller det var inte bra. Eller? Mm. Ja, okay. Precis. Hur har man någon möjlighet att bestämma vilka karaktärer man ska göra rösten till? För att det är ju ofta så i en serie att du kanske har två eller tre olika karaktärer. Får du bestämma själv vilken karaktär det är någonting som man blir tilldelad bara att du ska göra de här tre? Man blir bara tilldelad, ja. Nej, okay. Det är ingenting att säga till om. Nej, okej. Okay. När man förbereder sig för en roll som man ska dubba, är det någonting som du har gjort eller har man bara gått in och satt sig och kört? Eller om man tänker att man kanske har sett originalutgåvan först och kanske läst på lite om karaktärerna och historierna eller kanske fått instruktioner av producenten att det är det historien handlar om och ja, lite så. Man säger förberedelsen för själva dubbningsarbetet. Nej, alltså det har det varit väldigt lite. I sällsynta fall så har jag fått titta på filmen innan. För att jag ville ju helst göra det. Men det finns aldrig tid. Alltså allting skulle gå så snabbt. Det kostar pengar. Studiotid, jag menar. Så att jag... Alltså lite berättar ju då producenten liksom hur de vill ha det. Men mest är det så att de får kasta sig in i det helt enkelt. Och se, men från början var det ju så att då fick man ju se hela filmen och göra den från början till slut. Och hade även andra skådespelare med samtidigt. Så alla dubbade samtidigt. Och då var det ju enklare. För då hade man ju liksom medspelare. Liksom man kunde spela mot varandra. Svara direkt. Sådär. Under vilken tid var detta? Ja, det var väl fram till 80 kanske. Eller någonting sånt där. Ja. Sen började det ändras. Liksom när man fick stå i studion själv. Och bara göra sin roll. Och hade ingen aning om hur de andra karaktärerna let. Och det kändes vilset för mig i alla fall. Att inte veta vilket svar figuren får. Liksom. Mm. Ja, hur ska jag säga då? Då ligger det ju helt i regissörens händer. Då får man höra det engelska svaret. Och ja, eller så. Precis. Och inte hur det blir på svenska. Var det någon slags effektiviseringsåtgärd att man gjorde så? Eller? Ja, tidsbesparing antagligen. För att det tar ju väldigt lång tid om det är fem roller och alla ska dubba samtidigt. Säger någon fel då som det var förut utan den tekniken som finns nu. Då var det bara så att måste alla ta om. Så ingen, och det blev ju lite pressat också. Om någon gjorde fel så drabbar det liksom hela, alla då liksom. Åh, en gång till gjorde han fel nu. Då måste vi ta om. Men du förrör ändå det sättet mot att... Ja, alltså jag tyckte ju att det blev mer levande att ha medspelare så att säga. Men det fungerar ju sen också. Om man säger, hur gick en inspelningssession till? Är det... Ja, det är lite skillnad och beroende på vilket sätt man gör. Men jag antar att man åker till en studio och får öron lurar på sig och en mick och rullar, om man säger, filmen framför en då samtidigt. Mm. Precis. Ofta så stod man upp och
med mikrofon och så filmen och så, ja, från början när jag dubbade, när man dubbar spelfilm då med levande människor, då hade de klippt ihop en slinga som gick om och om igen, liksom bara rullade en scen så där som man kunde hålla på och nöta tills den satt bra. Men sen, ja, nej, man sitter i en studio med hörlurar och har originalljudet i öronen och gör så gott man kan. Och då, alltså, jag tror inte man hörde sig själv då, vilket man gör nu på senare tid, så hör man hörluren, man hör sig själv, sin egen röst också. När man spelar in, så hur ofta brukar man få göra omtagningar? Det beror säkert också på vilken typ av produktion det är. Men brukar man ofta få göra om flera gånger eller brukar det sitta direkt och det blir bra och sen kör man vidare? Eller? Det är väldigt sällan det inte blir någon omtagning, måste jag säga. För det mesta så får man traggla igenom mycket, om man vill ha kvalitet på det. Jag tycker det slarvas mycket nu när jag tittar på sånt som är dubbat så här på tv, att det glappar lite i liksom precisionen. Vad brukar det vanligaste misstaget vara när det blir fel, så att säga? Det är nog för det mesta att man, rytmen, att man inte hinner med, eller när det blir, alltså man måste ju vara före på något sätt, för att man, om man ser figuren på bilden öppna munnen, då kommer, om inte jag redan är beredd på det och har munnen öppen, då hinner jag inte liksom säga det, utan man måste vara före lite grann på något sätt. Alltså det är väldigt koncentrationskrävande, man var bara helskärpt och både titta och läsa manuset. Det blir ju dubbelt liksom, både upp och ner. Så ja, det blev problem när jag började se dåligt, för då fick jag ju lov att skaffa dubbelslipade glasögon som jag har nu. För att titta upp, då var bilden suddig, titta ner, nej, liksom, man måste se skarp på båda ställena. Hur långt har man att förbereda sig för en inspelning? Får man manuset hyfsat lång tid i förväg så man kan öva hemma, eller får man det på platsen och bara... Ja, nej, det är ju önskvärt att man alltid skulle ha fått manus innan och helst också kunna sett vad det är man ska dubba, men ofta händer det att man kom direkt till studion och inte ens visste vad man skulle göra liksom. Man blir uppringd och frågar, kan du vara med och dubba här? Det är en grej och det är snabba bud liksom, det måste vara klart då och då. Och ja visst, liksom, och så åker man dit och så är det bara att köra. Ja, okay. Hur är det, jag tänker väl kanske främst på lite längre serier nu. Blir man på något sätt involverad i en karaktär av filmens historia? Att man blir personligt intresserad av vad som kommer hända och hur karaktären ska utvecklas och så, eller är det mer att man bara åker dit och spelar in rösterna och sen går hem, så att säga? Nej, inte när det följs upp, vilket jag aldrig har vetat. Jo, alltså med Candy så var det ju att jag visste att det var flera avsnitt. Och det, alltså, jag blev ju i alla fall väldigt förtjust då i den rollen. Jag gillade den väldigt mycket. Och då vill man ju naturligtvis veta hur det går och följa med. Men jag fick inte vara med hela vägen ut på den. Kan du kanske till och med känna att man som röstskådespelare inte riktigt får den credden som man ska ha, just det att folk faktiskt inte ser hur man ser ut, och ofta så står det ju inte ens på filmerna vem som gör rösterna, och
Nej. Tycker du att man kanske blir lite för anonym mot vad man förtjänar? Jag vet inte. För att det är ju så det fungerar. Man får, liksom, om man syns på film så får man nya jobb. Men det är ju faktiskt likadant med röster. Liksom de som håller på med det. De vet ju vilka som är bra på det och inte. Och det sprids lika mycket. Även om man syns eller inte liksom, i genren. Men så här, för folk i allmänhet så vet ju inte de flesta ens vad, att det är dubbat. Liksom, att det är röster och att det finns folk som gör det. Utomlands är det ju väldigt fint att vara dubbskådis. Liksom, det har man ju som yrke i vissa länder. Efter. Har du någonting att klaga på? Det enda jag önskar är att ta hand om rosorna för Antonys skull. De där rosorna är vackrast när de står i trädgården, tycker jag. Håll tyst med det! Det var säkert ditt fel att Anthony dog. Lisa! Om du inte hade dragit iväg med honom så skulle Anthony inte ha råkat ut för den där olyckan. Hade jag varit med honom så skulle jag se till att han inte bar sig så dumt åt. Förstår du? White man, ni tvekar! Ja, fröken. Och efter Anthony hade dött. Det var ju Anita Wall som... Ja, det kände jag igen. Men den där gjorde ju jag ensam. Då träffade jag aldrig någon medspelare. Candy gjorde jag liksom bara själv utan motspelare. Hela serien, om man säger så. Mm. Var det du och Thomas Wallme i studio? Då? Ja, alltså en tekniker och Thomas... Alltså vad jag kommer ihåg så... Ja, det var ju så länge. När var det? Ja, det, jag har inte riktigt... För det står inget årtal på filmerna eller någonting. Men det måste ha varit början 80. Ja. Någon gång. Det var det nog, ja. Mm. Jag vet inte riktigt om Sönderbella eller Candy Candy var först. Men någonstans i den svängen båda två. Mm. Det måste väl ha varit Wenderos flaggskepp under 80-talet, de två serierna. För de kom i 10 delar var. Ja, just det. Det måste ha varit ett äventyr, om man ska säga, och sett allt det. Mm. Och varit med om det. De är ju både Sönderbell och Candy är ju typiska, man säger, pojkflickor som inte tillåter sig att någon sätter sig på dem. Väldigt tuffa så. Och det borde ha varit ganska ovanligt för flickor i barnfilmer på den tiden. Var det något som du reflekterade över någon gång? Nej, det tänkte jag inte på. Jag tänkte mer på som Candy, som jag minns henne, som var så stark på något sätt, så tålmodig och så god och vänlig och orkade med och stod ut med saker utan att klaga. Ja, alltså, jag tyckte om den där tjejen. Candy till exempel har ju väldigt många sörliga partier. Och särskilt mycket från Japan inbillade jag mig vara mycket sånt, i alla fall förr. Och ibland satt man ju och grät nästan framför tv när man var liten. Men på något sätt tycker jag ändå det är ju livet. Ja, precis. På något sätt. Mm. Det... Nej, för att jag, alltså, ja... Jo, min dotter, hon bjöd hem klasskamrater och satt och tittade på Candy Candy och hon satt där och grät allihop och tyckte, men ska ni titta om det är så, om ni gråter, så här, ja, men det är så härligt. Vad tyckte din dotter om att det var du som gjorde rösten? Jag tror inte hon tänkte på det. Nej. Nej. Jag tror att det var så, alltså det måste man ju säga, då är det bra om man inte liksom upplever att det är mamma som pratar. Men det var ju, där blev det ju lite körigt med inspelning, måste jag säga. För att det är ju, Candy är ju liksom huvudfiguren, har väldigt mycket att göra och pratar. Och när man, alltså flera gånger så började jag dubba direkt utan att ha läst igenom manus, utan att ha sett filmen, utan bara
kör. Och det var svårt. Men i och med att jag hade lärt känna Candy så mycket så fungerar ju det. Ju mer man jobbar med samma figur så ju lättare går det ju. Hittar man snabbt tillbaka till rösten när man börjar då? Ja, ja. Hur var det förresten om man tänker spelade någon gång mot Thomas Bollme i alla fall? För han var ju faktiskt där, om man säger dem. Ja då, vi hade väl, ja. Alltså min minnesbild av när jag spelade in Candy, det är att jag gjorde det själv hela tiden. Kanske var lite repliker från någon annan. Mm. Vi får fråga Thomas. Sen gjorde de ju en elfte några år senare. Candy. Mm-hmm. Och då var det Louise Räder som var Candy. Jaha. Och Staffan Hallerstam och lite så. Det är lite konstigt tycker jag. För den utspelar sig några avsnitt efter tian. Och sen slutar han också helt tvärt. Och det var också väldigt konstigt. Jag förstod inte riktigt vad meningen var. Men det var ingenting som du kände till eller tillfrågade om? Eller? Det var väl den tiden jag var försvunnen från teaterlivet. Alltså det var ju från 77 till 80, ja, 5, 6, lite, ja. Då var jag helt, umgicks inte med några teatermänniskor överhuvudtaget. Då var jag bara hemmafru och engagerade mig i min dotters skola och, ja. Hur var det? Kändes det konstigt att inte jobba? Nej. Det var det skönt? Det var ganska roligt tycker jag också. Liksom att gå lite kurser och göra annat. Nej. Fast jag måste ju säga nu när du har visat så här liksom, så blir jag ju jättesugen igen. Kristi, jag måste åka in till stan och jag kan inte ta Maggie med mig, så jag tänkte höra om någon granne kunde se efter henne, men hon insisterade på att vara med er dotter. Och jag är ledsen, men det vore så fint om Sandy Bell kunde ta hand om henne hela dagen idag. Ja. Självklart, fru. Sandy Bell, det gjorde du väl, inte sant? Mm. Ja, det verkade som Maggie tycker så mycket om Sandy Bell, herr Kristi. Det gör du väl, Sandy Bell. Ta henne inte till något farligt ställe nu bara. Vilken gumma. Jaha, nu måste jag gå då, ja. Vi ses. Sköt om er, fru. Det är tid på er, mamma. Vad kul! Jag ska leka med Sandy Bell hela dagen. Och jag ska ropa både på Jimmy och Paul. Hon var inte så nöjd. Vilken sorgsen. Alltså, det är så fint med de där uttrycken. Att det är så stora uttryck i tecknad film nästan som säger mig mer än spelfilm. För att man får lägga till, man lägger till själv i sin egen känsla. Det är väldigt fint. Nästa man till rakning. Nej, till räkning menar jag. I en kvinna, Frida. Två gånger två! Jag kan inte hitta den. Vilken då? Fusklapp. Jag menar, flasknappen. Ja, lille Frida och knappar det nu. Jag menar, kanske Frida kan svara på hur mycket två gånger två är. Kanske jag kan få höra frågan en gång till. Två gånger två. Ja, men tänk dig två prinskorvar och dela då på mitten. Ja, men vad får du då? Pyttipanna! Pyttipanna! Det är ditt fel alltihop. Varför hjälpte du mig inte? Då spelade vi in rösterna först och sen tecknade ju han Stig Lasseby, hette han eller något sånt där. Jan Jesperg hette väl han som... Ja, men han som
vaknade. Ja, ja det kan man vara. För att så han fick ju färdiginspelade röster att teckna efter. Så det, där blev det omvänt. Det måste ha varit ett helt annat sätt att jobba på. Ja. Var det, föredrog du det sättet? Nej, det var ju inte lika roligt, tycker jag. Eftersom då fick man ju bara spela teater, så att säga. Man fick på något sätt föreställa sig hur scenen skulle se ut då. Ja. Nej, där har jag aldrig sett. Hur var det? Var ni alla skådisar tillsammans då? Eller var det också separat man fick sitta och spela in? Nej, jag tror att där spelade vi nog ihop. Vad jag minns. Alltså, jag kommer inte ihåg. För det var ju många bra skådisar. Det var ju Björn Gustafsson och Ernst-Hugo Järegård och... Just det. Där la jag märke till någonting. Och det var ju det att den killen som spelade Pelle, som var en liten pojke, han var väl 10-12 år. Han hade ju lärt sig sina repliker. Vi stod i olika bås liksom, och spelade in ute i Råsunda någonstans. Och då Järgård som spelade Måns. Ja, han... Eftersom det inte var någon bild till så improviserade han rätt friskt. Och den här stackars killen som hade lärt sig sina repliker då... han visste ju inte hur han skulle bära sig åt då. Och jag tyckte det var lite... Det var inte så snällt av Ernst-Hugo Järegård att utsätta ett barn för det som hade jobbat och lärt sig sina repliker. Och sen så får han inget svar. Liksom, han kunde inte säga sin replik eftersom Ernst-Hugo Järegård inte sa det han skulle säga. Nej, det kan inte vara så lätt då. Men... Nej, ingen vågade säga emot heller. Men det är ju mitt kontor! 9972! 9000... Ebenezer! Ja, vad är det? I åratal har jag haft den här smekmånadsstugan, Ebenezer. Jag har väntat på att du ska hålla ditt löfte och gifta dig med mig. Nu måste jag få veta. Har du bestämt dig? Det har jag! Din senaste inbetalning kom en timme för sent, så jag drar in lånet! Du älskade ditt guld mer än den där ädla varelsen och du förlorade henne för alltid. 9970. Det där kommer jag absolut inte ihåg. Det är Musse Peggs julsaga med Johannes Brost och Bert-Åke Varg. Som man hörde. Ja, vilka... Oj, vad grejer jag har gjort. Som jag har glömt. Ja, detta är ändå bara det som jag lyckas hitta. Du gjorde Törn Rosa också. Och även Kajsa då. Mm. Var det någon skillnad med Disney-produktion? För det har jag fått för mig. Ja, det är en väldig skillnad. För att det måste spelas in och sen måste det skickas till... USA och godkännas utav Disney-produktion. Liksom de får flera förslag på röster då ifrån Sverige. Och sen väljer de ut vilka de tycker är bra. Och det var lite roligt med Törn Rosa där. Då gjorde jag väl Drottningen. Mm. Och blev godkänd. Och liksom fick ett gage efter det som... Ganska bra betalt då på den tiden. Och sen visade det sig att Drottningen hade en replik. Så att den spelade jag in då på 10 minuter och fick 1500 kronor. Vilket var mycket då. Det var ganska bra tumlön. Ja. Så det är mitt bästa jobb om man ser ekonomiskt. Har du någon favoritkaraktär bland alla de som du har gjort röster till? Ja, alltså det är ju Candy som är mitt hjärta närmast. Vad är svårast eller jobbigast med att dubba överlag?
det är att få det levande, alltså att få liksom en känsla djup i varelsen som man gestaltar, samtidigt som att det ska stämma med rörelsen, den tecknade, om det nu är tecknat, att det ska bli så levande som möjligt och ha ett hjärta och en känsla i. Att det inte blir bara små figurer, utan ja, så kan jag väl uttrycka det kanske. Mm. Vad är det roligaste med att jobba? Ja, vad är det roligaste? Nej, men det är ju naturligtvis att för att alla ska förstå, barn och så, och att man, ja, man lägger ju till lite av sin egen själ på något sätt, bidrar och lägger in lite grann. Det färgas ju alltid lite utav mig naturligtvis. Brukar du själv se sånt som du dubbar? Nej, alltså jag har varit slarvig med det. Jag hade några band Candy, men då det kom hem något barn eller så, och så lånade man ut och fick inte tillbaka och gav bort och så. Nu har jag ingenting kvar. Jag ingenting som jag har gjort överhuvudtaget. Utom de här två filmerna som jag hittade på DVD då, inspelade. Om du får välja en, vad föredrar du? Föredrar du teater, spelfilm eller dubbning? Alltså framförallt så det som är roligast, det är riktig teater. För då har man en repetitionstid, en mognadsprocess. Man jobbar i en grupp, man jobbar med andra, tar och ger. Film har jag alltid tyckt är lite svårt, för att där är jag hela tiden helt i händerna på regissören, eftersom på den tiden jag jobbade aktivt då spelar man ju liksom in huller om buller scener, det är inte i följd, och det är svårt liksom att börja med slutscenen och sen så det kunde jag inte hålla ordning på riktigt. Men dubba har jag alltid tyckt om. Verkligen. Vad är den största skillnaden mot att spela en röster och spelfilm eller teater? Finns det fördelar och nackdelar med, gentemot varann? Och svårigheter och, eller fördelar och nackdelar? Ja, på sätt och vis så är, kan jag känna att det är mindre alltså, prestation. Alltså, jag är inte lika pressad när jag dubbar film som när jag står på en scen med hela min kropp och hela mitt jag liksom. Ja, det har man ju också när man dubbar, och likadant på film så är jag liksom mer utsatt. Det, där är det skönt att vara en tecknad figur så att säga, eller en levande, om man dubbar någon levande människa. Ja, det är lite jag känner det som lite friare, lite behagligare liksom. Jag är en liten kugge i det hela, och på scenen är det mer så här, ja, lite mer krävande eller prestationsångest nästan. Det är väldigt mycket press att det ska sitta också, man kan inte bara ta. Nej. Det går inte. Vad har du för egna favoritfilmer, om man säger, både tecknat och spelfilm? Behöver inte nödvändigtvis ha sånt som du har varit med i, utan
I allmänhet så. Jag har två filmer som jag, som är mina två favoritfilmer och har varit som aldrig på en söndag med Melina Mercouri. Den såg jag 5 gånger och jag tyckte det var så underbart för att varje gång så blev den ny eller jag upptäckte något mer för varje gång. Och så den här filmen Orfeo Negro. Som jag också sett massor av gånger. Och nu för inte så länge sedan så gick den på tv. Det är mina två favoritfilmer. Har du gjort röst till någonting som inte är film eller tv-serie? Ja, jag har spikat väldigt mycket. Alltså... Jag har gjort någon reklamfilmssnutt också. Vad innebär att spika? Är det... Alltså det är när man berättar röst kan man väl säga. Jag har gjort mycket utbildningsprogram och ja, alltså en röst som ligger på ett sån här naturprogram på tv. Nej, liksom med fåglar i Paris, kommer jag ihåg. Ja, men ja, det har jag gjort rätt mycket i olika syften, liksom. Har du någon tackat nej till en roll som du inte vill att göra, som du har blivit erbjuden? Ja, till radioteater. Men det var inte... Det är roligt, för då skulle jag spela en roll som helt gick emot min egen uppfattning. Alltså jag tyckte det var så dåligt, så jag ville inte göra det. För jag tyckte helt enkelt inte om det. Men det blev lite katastrof eftersom de hade varit bussiga radioteatern och skulle lägga en inspelning i Luleå där jag jobbade då. Och då skulle alla skådespelare behöva vara med som var anställda på teatern. Men i och med att jag sa nej så gick det inte att göra den. Så de andra blev lite sura på mig. Men alltså jag sa nej med motiveringen att jag tycker inte att den här skiten ska ut. Liksom, den ska inte... göras. Det var mitt. Men vadå? Den gjordes naturligtvis i Stockholm utav någon som kanske inte brydde sig om vad den gjorde utan mer tänkte på pengarna. Jag tänkte liksom lite större. Eller så. Men mina kollegor blev väl inte så glada eftersom de gick miste om en extra inkomst då, vilket kunde vara trevligt att få när man jobbar på en teater utanför Stockholm. Så det är nog det enda jag har sagt nej till. Sen fick jag inga mer jobb på radioteatern på länge. Tills jag träffade en producent och som jobbade på radio. Så berättade jag det här och så, då fick jag lite jobb igen. Hur ser ditt liv ut idag? Och vad har du för fritidsintressen? Och vad har du haft för fritidsintressen? Eller? Så, överlag. Ja, mitt liv idag ser ut som... pensionär. jag tycker jag har så mycket roligt att göra. Jag upptäckte hur mycket det finns att lära sig fortfarande. Och äntligen börjat förstå mig själv mer och mer och njuta av livet. Och intresse jag aldrig. Mitt största intresse det är att gå omkring på loppisar och skrota. Det började faktiskt under min... När jag spelade teater så var jag alltid väldigt nervös på inför genrep och premiär. Och det enda sättet att få lugn och ro, då gick jag in i affärer. Och så gick jag omkring liksom bara och tittade och försjönk i allting. Och... Ja, det blev en slags meditation eller lugn och ro, liksom bara vara.
Och det har jag fortsatt med, att gå och fynda på loppis och sådär. Och leta ibland saker och gamla prylar. Och stickar och syr och läser väldigt mycket. Går på qigong. Ja, det, livet är bra, skönt nu tycker jag. Förutom att en lite sådär som är tråkigt är att min dotter och hennes man och mina tre barnbarn har tillfälligt flyttat till USA. Och då får man inte träffa dem så mycket, för det var roligt med barnen. Det är härligt. Man blir liksom barn själv igen när man umgås med barnbarnen. Men de kommer ju tillbaka. Men då har de ju blivit större. Ja, tack så jättemycket, Camilla. Det har varit otroligt kul. Tack. Mina damer och herrar, det här är Candy som har adopterats av en familjemedlem, herr William. Hälsa på dem. Så. Ja, visst. Jag är glad att få träffa er allesammans. Jag heter Candy. Och jag hoppas att jag alltid kommer att få bli en schysst brud. Jag ska i alla fall göra så gott jag kan. Jo, det var just ett vackert språk. Vilket fiasko. Nej, nej, jag menar, jag ska vara en fin fröken. Men jag kan ingenting. Så var så snälla och lär mig och bestraffa mig. Jag är så glad att få träffa er allesammans. Jag heter Candy. Och jag hoppas att jag alltid kommer att förbli en schysst brud. Jag ska i alla fall göra så gott jag kan. Nej, jag menar, jag ska vara en fin fröken. Men jag kan ingenting. Så var så snälla och bestraffa mig. Lär mig att bestraffa mig. Patty, nu kan du sova i ena sängen alltid. Barn som sover i den här sängen blir alltid vackra, precis som jag. John, var rädd om dig nu, så måste du sluta kissa sängen. Sam, var inte så elak mot alla flickor, är du snäll? Mm-hmm. Emily, glöm inte bort att äta dina morötter. Tack, kära syster Maria. Jag ger mig iväg nu innan de andra barnen vaknar. Snälla fröken Bonnie och syster Maria, ni behöver inte vinka av mig. Patty, nu kan du sova i den här sängen alltid ensam. Barn som sover i den här sängen blir alltid vackra, precis som jag. John, var rädd om dig nu, så måste du sluta kissa i sängen. Sam, var inte så elak mot alla flickor, är du snäll? Emily, glöm inte bort att äta dina morötter. Tack, kära syster Maria. Jag är med iväg nu, innan de andra barnen vaknar. Snälla fröken Pony och syster Maria, ni behöver inte vinka av mig. Här kommer vi! Jag måste få vila med. Nej, du ska vara med mig hela dagen, för att du är min häst, så det är så. Hoppla, hoppla, hoppla. Jag lovar mamma att komma dit varenda dag. Pappa säger alltid att man inte får bryta. Här kommer vi. Hoppla, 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 lilla hästen. Nej, för du ska vara med mig hela dagen, för du är min häst. Så hoppla, hoppla, hoppla. Och där är den vackra Isabel. Ebenezer? Ebenezer? Ja, Isabel? Jag blundar nu.
Jag plutar med munnen och jag står under misteln. Du står på min fot också. Ebenezer, Ebenezer. Ja, Isabel. Jag blundar nu och jag plutar med munnen och jag står under misteln.